Hejsan, vi här i Lodbergen har Zachary sedan 8 veckor ungefär och jag har den stora äran att få rida honom. Vi är väldigt, väldigt glada för att Blue Horse frågade oss om vi ville göra det här samarbetet. För Zachary är ju en väldigt renommerad hingst. Det är väldigt vacker hingst, han är väldigt uttrycksfull och han är väldigt, väldigt rolig att rida och utbilda. Vi behöver säkert lite tid att lära känna varandra, men det känns jättespännande för framtiden. Jag tycker att han har 3 fantastiskt fina gångarter. Men det allra, allra bästa med Zachary är egentligen att han har en så oerhört positiv energi och han vill jobba varenda dag och han är helt enkelt jätterolig att utbilda. Så håll tummarna för oss och som sagt, vi är väldigt tacksamma att ha honom här hos oss i Lodbergen.